Nu är det dags. Sista sprutjäveln ska i. Men nu är jag inte lika kaxig längre. Det kommer göra jätteont. Jag tycker inte om det här. Nej, det gör ont. Ska jag bara köra in den? Mm. Men det kommer göra jätteont. Det är bara för det sista. Nej, aj, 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 aj. Men in då din jävel! Så andas vi lite. Och så. Sista sprutan. En, två, tre, fyra, fem. Jag är fri. Ah, nu svider det. Nu svider det inte lika mycket längre.